Nu filmar det sig. Filmar det? Ja. Ska jag slänga dig? Det ser ju skönt ut. Jag tror de skulle hålla upp lite bättre alltså. Jag kör en gång till då. Fan mina revben. Revben. Gustav. Gustav. Ja, jag kan. Nej, stopp. Gustav. Du har andra busken kvar. Jag har gjort min buske. Men den busken där uppe bakom dig. Fan vad det gjorde. Vad är sjukt det gjorde. Jag tror jag ska hålla upp det ganska bra. Ja. Rakt igenom. Det är typ massa gräs grej. Ja. Nu ska vi hoppa in i buskjäveln.